Eskilstuna. Har du tryckt igång? Eskilstuna. Eskilstuna. Återigen. Vi har köpt in ett gäng. Ja. Så vi fortsätter. De har ju sina ups and downs kan vi säga. Än så länge så har vi inte hittat någon riktig down. Jag skulle säga att fortfarande väldigt hög lägsta klass. Så är det absolut. Nu ska vi prova Eskilstuna mosaik. Ja. En tant på. Ja, det är en liten tant på baksidan. Mosaik är lite av min favorit humle. Ja. Jag tycker den är väldigt trevlig. Men här har vi en mellanöl, 4,5%. Bra. Och det behöver inte vara fel att den är lite alkoholsvag. Nu är jag inne på lite av mina favorit. Den var sugen dock. Den här, den ville komma ut. Är den på 4,5 nu? Det tror inte jag. Om vi skulle ta en mätning på den där så tror jag inte. Kan vi säga en välkyld burk som skummar över. Kan vara en liten efterjäsning på den så att den kan kanske vara upp mot 4850. Så kan det. Man har en halv procents marginal så att det är ingen fara. Men jag skulle säga mosaik mitt tycke okej. Okay. Inte någon jättefavorit, inte någon på något sätt heller någonting som jag ogillar. Nej, men det är en trevlig humlesort som passar ju väldigt bra med andra humlesorter också. Klassiska humlesort skulle man väl också säga. Ja. Jag skulle säga att de fyra klassiska är ju Citra, Mosaik, Amarillo. Ja, men det här görs ju väldigt bra med just både Citra och Amarillo. Just med de klassiska citrustonerna som du har i mosaiken. Du sa fyra och jag tänkte lägga till Nelson, men den är inte klassisk, men jag gillar den väldigt mycket. Så att det är... Nelson är ju fantastisk. En nyzeeländsk Nelson Sauvin. Mm. Lite åt vitvins druvhållet så. Men det är väl de fyra jag gillar. Och tre av dem skulle jag väl säga. Jag skulle nog kanske istället för att säga Nelson skulle jag säga Galaxy. Är väl kanske mer klassisk. Den är mer klassisk, absolut. Så att skulle jag säga de fyra, mest fyra vanliga klassiska IPA-humlarna så är det ju Mosaik, Galaxy, Amarillo. Amarillo och Citra, ja. Och Citra. Citra är ju en sån här... svårt att få fel männen med Citra. Där har du också mycket citrustoner. Det är därför det passar bra med mosaiken som också har citrustoner i sig. Så att de gifter sig bra på så sätt. Här är ju mera grapefruktaktigt medan citran har mer citron-lime-hållet. Så lite syrligare. Du får ju oftast en bra fulländad palett i att blanda dem. Ja. Men mosaik i Eskilstuna mosaik, ja. Ja, nej men alltså, är det någon konstighet? Nej. Har man mosaik så blir det väldigt sällan fel. Ska jag ta till någonting så skulle jag väl säga att är det här någonting speciellt? Nej. Är det gott? Ja. Alltså den särskiljer sig ju inte ifrån andra mosaiker på något sätt. Nej. Så där håller jag med om att den är inte speciell på så sätt. Men mosaiken i sig är ju speciell för att du får den här grapefrukttonen. Vilket är väldigt, väldigt trevligt i öl. Så att det finns ju en anledning till att jag tycker om mosaik. Och Amarillo och Citra också, såklart. De klassiska humlesorterna är ju bra. Men jag säger att det finns en anledning till att de har överlevt. Förra veckan körde vi West Coast. Japp. Riktigt bra bitgiva. Ja.
inte samma bitgivare. Jag har ju inte det. Det är det här som är mitt problem. Jag skulle vilja ha, det är jättebra att man kör en humle. Det är jätteroligt. Och det är jätteintressant. Men jag vill ha lite bitgivare också. Som jag ger den här riktiga. Så är det ju. Med mosaiken så kan du ju faktiskt göra både bitgivare och aromgivare. Mm. För att det är en liten universal humle på så sätt. Låna den här lite grann och titta. Det roliga är ju att Ebba Lindgren heter tanten för övrigt, tydligt. Mm. Nej, men det finns ju någonting som kallas för krispig bäska kallar hon för. Det är tydligen som de kallar för Smash-serien. Ja. Så det ska tydligen vara single malt, single hop. Ja, precis. Det är som är Smash. Ja, precis. En precis, skulle komma till att har man bara en maltsort och en humlesort så blir det en smash öl. Mm. Vilket väldigt, väldigt ofta blir bra resultat. Varför krångla till saker i onödan? Och sen skulle jag säga så här att ska du brygga öl så är smash en väldigt bra grundgrej för att lära dig hur du ska göra den öl du faktiskt tycker är god. Ja, och hur de olika smakerna förhåller sig till varandra. För om du börjar med att göra en malt med fyra humlor som du tycker är god. Ja. Så byter du malt. Och sen byter du malt. Och så testar du fram till, okej, okay, jag gillar. Och så kan du börja. Precis, då har du den typen av malt med den här typen av humlen. Eller den här malten med den där typen av humlen. Så det är jättebra sätt som hembryggare att testa sig fram att göra just smashmodellerna. Istället för att hitta på de här olika recepterna med klongrejer. Jag förstår. Du ska ha 3, 4, kanske 5 olika maltsorter. Du ska ha massor av, du ska ha vanlig malt, du ska ha havremalt, du ska ha kornmalt, du ska okej. Smash is the way to go. Och jag ska inte säga så här. När jag varit hembyggare så bestämde jag mig direkt för att vi ska krångla till så mycket vi bara kan. Och det var jätteroligt och vissa av dem var helt katastrofalt dåliga. Men vi hade ju roligt naturligtvis under processen. Men vi skulle ju behövt börja med grunden. Ja. Och det är det smashen gör så bra. Att du lär dig grunden så bra. Precis. Och det här är en bra öl med en bra. Då lär du dig vad malten smakar och du lär dig vad humlen smakar. Ja. Och som du säger, har man då samma malt på 4 olika brygder med 4 olika humlesorter. Då har du 4 olika smash, men då får du reda på vilken humle som passar bäst med just den malten. Förut, nu har de bytt namn. Förut hette de West Coast. Kommer du ihåg med en bytt nu till? Nej. Brew. Du tänker på mig i Göteborg. Ja. Men de gjorde ju en serie med dubbelhyper. Som var single hop. Och det var ju fantastiskt trevligt. Just att kunna prova en samma recept med en enskild humre bara för att kunna se. Det var West Coast när de hade de här vågorna fortfarande. Så att det är roligt när man får prova en ren smak och smash är det renaste du kan prova. Riktigt bra. Vi kommer ju att prova de Eskilstuna vi har. Och vill ni som tittar att vi ska prova mer Eskilstuna så vill jag jättegärna att ni kommenterar och gör någonting. För är det så att vi inte får in kommentarer, då kommer vi gå vidare till en annan bryggeri. Men är det så att vi får in kommentarer att vi ska fortsätta med Eskilstuna, så lovar jag att vi kommer att fortsätta med Eskilstuna. För vi har
runt 10 som vi har tänkt testa. Får vi in kommentarer kommer vi fortsätta testa dem. Får vi inte in, då går vi nog vidare till något annat. Men jag hoppas att ni har haft roligt och prova den här just gällande Smash, för det är riktigt roligt. Ha det bra så länge.